Okej hörni, där borta har vi den, bönbanken. Och så här ligger det till. Jag åkte upp i morse och såg att det inte fanns några bönor kvar i frysen. Så det enda logiska är helt enkelt att vi ska råna banken på deras bönor. Så jag ska gå hämta min lilla väska här borta. Ingen ser mig, det är inte alls mysko. Ohoho. Ny objektiv. Hitta ett sätt att bryta det in. Ja, vi kan ju se här att det är tajt säkerhet här. Det var flera vakter vid ingången och allt. Men ärligt talat, att låtsas vara en kund är väl inte den sämsta idén. Jag bara stiger. Hej, hej, gött bisko med mig. Här får bara de som är anställda gå in. Åh, alltså jag har ingen utklädnad heller. Oh, jag jobbar här, förstår ni. Inget skumt det här inte. Men här kan du inte riktigt ta mig in. Okej, vi behöver en ny plan. Vi får ut härifrån. Vi kan kolla baksidan, det lär ju finnas. Det brukar finnas små genvägar. Psst, psst, hör du. Vad vill du, simp? Jag vill ha en utklädnad. Det kommer kosta dig mycket Robux, grabben. Jag har inga pengar. Bra, stick härifrån då. Taskmört. Okej, jag måste skaffa pengar. Det här var inte så bra. Här har vi, alltså jag ser potential här. Vi kan springa upp muren, vi kan klä ut oss. Vi kan säga hej till den här snubben. Tjena gamer, vad gör du här? Jag måste ta mig in. Jag har planerat några cool kiddies saker. Vill du vara med? Okej bro. Okej, så här lägger vi till. Du måste hämta trådar och explosiva saker. De finns på andra våningen någonstans. Jag är kapten. Vänta då, så vi måste ta oss till övervåningen. Och sno deras bomber. Och så kan vi säkert ta oss in här. Kan jag bara... Jag kan klättra ut här kanske. Och klättra in, hej. Jag vill bara ta era trådar. Eller vad nu är där uppe. Ja men kolla, där är det ju. Du måste bara klippa dem där tror jag. Jag behöver en skruvmejsel, aha. Jag kunde nästan göra det genom fönstret. Vart kan vi hitta en skruvmejsel då? Oh, vänta, byggarbete. Tjena grabbar, har ni en skruvmejsel? Har du en skruvmejsel? Jag tycker om liksom... Jag måste säga att jag tycker om bygget och... Ja. Alltså jag älskar hur levande det här spelet känns. Det är verkligen som en liten stad. Alla springer runt och gör lite olika grejer så där. En skruvmejsel. Har du en skruvmejsel? Tjena grabben. Vill du veta om man får bönor enkelt och ärligt? Snälla, tro mig. Okej, det låter som en scam. Men okej, berätta mer. Bra val. Det här kanske låter galet. Men jag behöver 500 bönor från dig så att jag kan investera i Despacito Coin. Du, vadå? Bro, snälla lita på mig. Du kan få dina bönor tillbaka dubbelt så mycket. Inga problem. Ja, det där köper jag inte. Det är definitivt en scam. Oh my god, det här är nya Tesla-bilen. Music Tech-bilen. Alltså, där står det väldigt mycket fin konst också. Alltså det är väldigt så här, men väldigt givande att bara vandra runt här och kika liksom. Okej, jag tror att vårt enda val är att gå in här igen. Och sen kan vi inte prata med någon. Ursäkta mig. God dag, hur kan jag stå till hjälp? Jag behöver tillgång till min depositlåda. Jag är ledsen, du verkar inte ha någon depositlåda i den här banken. Okej, hej då. Attans, okej, jag visste att jag inte har något här på banken. Här kan jag inte gå in va? Binomart, här har vi inte varit och... Jaha, det är stängt. Kom igen, hur ska jag få tag på en skruvmejsel? Alltså, det är en hel stad med möjligheter. Vill du köpa något? Jag är ledsen, hörru. Alltså, jag är på rast. Hur länge då? För hur länge? Vem vet? Ingen köper ju något. Uff. Är det inte där eller något? Jag öppnar snart igen. Oroa dig inte. Okej, tack så mycket. Jag vet inte om det är liksom i Binomart vi behöver köpa skruvmejseln. Eller om vi bara måste hitta den någonstans. Petition mine, vad ska jag skriva på? Ja, men tjenare. Skulle du vilja skriva på min namninsamling? Ja, det låter bra. Vad är det som skriver under det här? Få gnälliga congressmen att spela våldsammaste spel. Du, det låter som en riktigt bra idé. Men om vi tar den här borta då? Åh nej! Jag är här för sakerna. Jag har fortfarande inte skruvmejseln dock. Nej. Sen har de slutat leta så fort jag kom in här. Men då är säkert skruvmejseln här inne såklart. Jag måste bara smyga runt utan att vakterna ser mig. Oj, vad kollar du på? Nej, nu kommer de här. Ska de seriöst bara stå här uppe nu bara för att jag kom upp hit? Hallå, det finns säkert folk där nere. Ja, så skruvs ut. Då sa, har vi något här inne kanske? Det är liksom bankchefens kontor. Ett litet valv. Jag behöver skruvmejseln dock. Oreos, tack så mycket. Skruvmejseln. Nej. Väldigt bra jomställa, ingen ser oss här. Nej, det är tre vakter nu. Jag kanske bara ska gå ner och kolla, det kanske där nere den finns. Okej, vänta. Vi går. Åh, snap. Det är lugnt. Där har vi valvet. Jag vet inte hur den här så britter ser mig. Han har typ så här 50 graders syn. Okej, jag måste... Nej. Oj, alltså jag vet inte hur de inte tagit mig ännu. Men jag måste hitta skruvmejseln. Kom igen nu, det ser tomt ut här liksom. Är det någon här som har en skruvmejsel? Ursäkta. Oj. Nej.
Vision mailed. Du blir fångad, haha noob. Kom igen, det ska vara så svårt att få en skruvmejsel. Aj. Ursäkta, men har ni en skruvmejsel? Ah. Oh, här var det ju. Det var nära, det var nära. Men kolla, vi har skruvmejseln. Den var där hela tiden. Då ska jag ta mig upp igen och komma förbi alla vakter. Okej, ingen panik nu. Ja. Ni ser mig inte, jag är inte här. Nej, snälla. Ekos, det är klar. Kan jag gå fram här och ta tråden? Yes. Kom igen. Ska bara pilla ut tråden där i väggen. Så ja. Hej! Objektiv, ta trådarna till Hobbs. Nu var det någon där. Alltså det är väldigt riskabelt där. De är så typ FNAF animatronics så här. Alltså de bara teleporterar fram. Okej, vi flydde. Så går det. Här ska du få trådarna. Okej, Grimmer, har de starka trådarna? Ja. Okej, bra. Ge mig en minut att fixa det här. Okej. Okej, nu har vi en bomb. Men först behöver vi några coola pistoler. Tror du kan fixa dem, Gamer? Sir, yes sir. Objektiv, gå och hitta pistoler. Alltså, vad är det här? Och pistoler har såklart den här snubben. Den kriminella grabben. Vad vill du, stimp? Jag behöver pistoler. Wow, du behöver vapen. Jag har den perfekta saken för dig, men först. Vad är det? Simp, du måste fixa något. Det kallas Oreos. Du kan hitta dem inne i banken. Gå och hämta dem. Okej, jag antar det. Hämta Oreos. Så tur är så såg vi dem tidigare. Så att jag tror att vi kan enkelt fixa dem igen. Goddag herrar, jag är bara här för en liten snabb visit på banken. Den var på övervåningen va? Okej, kusten klar. Jag får löfta den här stämmen. Nej! Wow. Okej. Andra gången gilt nu då. Vad många de är. Så. Det där är typ de läskigaste snubbarna jag någonsin har mätt. Okej, här. Oreos. Oj. Det är verkligen som priset när vi körde Security Bridge. Alltså de bara poppar fram när man inte vill det. Okej, nu drar vi. Nej. I'm out of here. Criminella, jag har fixat sina Oreos. Så har du grejerna? Ja, det har jag. Bra jobbat, simp. Här får du vapna det du behöver. Och nu, stick härifrån. GG, well played. Oh yeah. Det här ser inte ut som vapen, men jag antar att det får duga. Tjena, Hobbs. Väldigt epic gamer. Här, ta bomben och det här vapnet och så går du planta den in i banken. Det planterar en C4 på markören. Och nu har jag också ett shotgun med mig. Det här känns som en riktigt dum idé, men okej. Vi tar och planterar bomben. Jag menar, vi gör det mitt på den ljusa dagen också. Det är verkligen en dum idé. Överlev. Vänta nu. Det här känns lite som Halo. Ja, jag antar att vi ställer oss bakom trädet, ta fram vår detonator och sen... Oj, det är dags. All right, gamer, hämta bönorna. Jag tar hand om polisen. Oj, okej. Vänta lite, Hobbs. Bönorna. Just det, jag har min väska. Det är så vi ska göra här i med bönorna. Kan jag plocka upp bönorna? Jag verkar inte lyckas. Hur gör jag det här? Oj, kommer det folk nu? Ta dem! Aj. Det är värsta SWAT-teamet ju. Vad är det som händer här? Alltså, min väska funkar inte. Jag kan inte samla in bönor. Oj, jag står och slår dem. Var det slut på ammo redan? Bort med er. Gamer, juggernaut har kommit. Ta honom! Okej, juggernaut. Här har vi honom. Jag har inte så mycket liv ändå för att vara juggernaut. Let's go! Har de... Oj, de... De är ett team här borta. Tjena på er. What's up? Och vad bomber och grejer. Jag försöker bara slå bönor, hörni. Ta det lite lugnt här, va? Okej, vad bra då, Gamer. Nu drar vi. Okej, bra. Det var alltså bara att överleva helt enkelt. Så vi bara ta oss ut därifrån utan att bli helt sönderskjuten. Jag tänker att jag sticker härifrån. Jag vet inte om stannar kvar i det valvet. Men han kommer säkert sen. Hur många är det här egentligen? Så, let's go. Vi har en hel buss. Ohoho, vi har fått alla bönor, Hobbs. Det där var nära, eller hur, Gamer? Ja, du. Imorgon ska vi dra till min herrgård. Och där har jag en plan för vårt nästa rån. Vänta, va? Ja, förresten. Det finns en gammal säng i rummet där borta. Så du kan använda den. Epic. Vi har sängar, vi har bönor, vi har... Alltså, livet känns skönt och härligt. Det är så det ska vara. Okej, ja, men vi tar väl en liten tupplur då. Hey, you steal a bank, get some peace. You achieved demolition's bros ending.